Hej på allesammans och varmt välkomna tillbaka till min kanal. Nu var det grymt länge sedan jag laddade upp någon video här på YouTube och jag får be så himla mycket om ursäkt för det. Men anledningen till det är faktiskt att jag har haft väldigt mycket med jobbet. I dagens video tänkte jag öppna en liten skönhetsbox tillsammans med er. Jag var med i en bloggtävling häromdagen och jag blev den lyckliga vinnaren. Så jag fick faktiskt hem det här paketet idag. Jag var precis nyss och hämtade ut det. Men innan jag tänkte öppna det här paketet tillsammans med er så vill jag bara visa ett par saker som jag har fått hemifrån JFR. Så början av den här videon är alltså i samarbete med JFR. Alla länkar och produkter kommer finnas nere i beskrivningen, så kika där ifall det är något av det här som jag visar som ni är intresserade av. Jag har denna gången bara ett klädesplagg att visa er och tyvärr så var den här lite för liten för mig, så att jag kommer tyvärr inte kunna visa er hur den sitter på. Men tanken är att jag kommer att skicka tillbaka den här och få den i en större storlek, eller om det är så att jag har bytt till något annat plagg. Men det är i alla fall en bara helt vanlig vit spetsklänning och den här är ju så himla supersnygg. Perfekt nu när sommaren börjar komma, alltså tänk en vit klänning till en solblekt hy. Alltså det är så himla snyggt. Den är lite halvlång, går ner till låren ungefär. Jag kan lägga in en bild hur det ser ut på modellen på deras hemsida, så får ni i alla fall ett hum om hur den ser ut. Sedan så klickade jag även hem ett par skitsnygga solbriller. Och alltså de är så snygga. Så här ser de ut och som ni ser så är de lite spegelaktiga. Så man ser ju liksom, ni ser kameran där i själva glaset. Roséguld och jag älskar de här. Dock vet jag inte om jag... Jo, men de ser ganska okej ut med, eller? Jag var rädd för att de här skulle se för stora ut, men jag tror ändå att de är ganska bra, eller? Den sista saken som jag har fått hemifrån JFR är nog de snyggaste sminkborstarna som finns på marknaden. Ni vet ju om att jag tycker om marmor. Och självklart så är själva skaftet i marmor. Alltså de här är så himla snygga, 10 stycken olika borstar, 5 stycken ansiktsborstar och 5 stycken ögonskuggsborstar. Alltså så himla fina och jag behöver verkligen nya sminkborstar, så att tummarna upp. Okej, över till då att öppna boxen och helt ärligt så har jag glömt bort vad priset innehåller. Så att det blir lite överraskning för mig faktiskt. Så här ser i alla fall innehållet ut när man öppnar bara locket. Och jag tänker att jag bara kör på. Jag drar igenom alla produkter så att inte den här videon blir alldeles för lång. Först ut har jag i alla fall en ögonskuggspalett ifrån NYX. Och den här heter Brights. Och är väldigt, väldigt färgglada färger. Dock så använder jag inte mycket färgglada färger tyvärr. Men nu har jag en ögonskuggspalett som är mycket färger, så att jag får helt enkelt börja använda lite mer färgögonskuggor. Jag ser även att jag har fått min första produkt ifrån Milani. Och jag har faktiskt aldrig haft någon produkt tidigare från Milani. Det här är i alla fall ett puder. Ser ut att vara ganska ljust, så att jag tror att det här kan passa mig perfekt. Wow. Den heter i alla fall 01 Shell Even Touch. Åh, det är en puderfoundation. Gud vad roligt, den här vill jag verkligen testa. Åh, jag måste nog göra en video när jag testar den här puderfoundation. Sedan så har jag en produkt ifrån Bare Minerals. Jag ser att det är något som har läckt här i, för att den här är väldigt smutsig. Men vad är det för någonting? En rouge antar jag. Den heter Beauty och är en rouge ifrån Bare Minerals. Åh gud, det ser ut att vara jättefin färg. Jag vet inte om ni ser. Men jättefin rouge. Sedan så har vi en foundation ifrån ELF. Och den här är oilfree. Jag har haft den här innan i färgen Buff. Dock så kommer den här foundationen vara för mörk för mig, vet jag redan nu. För att när jag använde den här foundationen hade jag färgen Porcelain, vilket är den ljusaste. Och när jag använder foundation måste jag ha de ljusaste färgerna, för annars blir det alldeles för mörkt. Sedan ser jag även ett puder och det här heter Banana Setting Powder och kommer från ett märke BP. Vilket märke är det här? Poudre Fixant Banana. Någonting. Ett banana powder i alla fall. Jag vet inte om jag har hört talas om det här märket. BP. Ja. Sedan så har vi även... Oj, någon till här.
3 stycken olika ögonfransar. Vi har en här med 10 stycken fransar. En här med också 10 olika fransar. Och sen även ett sånt här paket med 5 par ögonfransar. Alltid bra att ha, dock använder jag inte så mycket ögonfransar. Men det kommer väl till användning någon gång. En ögonskuggspensel. Här har vi en ögonskugga ifrån Isadora. Och den här ögonskuggan heter Mauve Orchid Matte. Orchid. Sedan har vi här ifrån Rituals. Åh, jag gillar Rituals. Color Glass. Gloss. Glass. Ett läppglans i alla fall. Så här. Så se vad det är för färg. Åh, snygg. Där har vi färgen på läppglanset. Superfin, lite så här neutral nudefärg. Sedan har vi här ifrån W7 och detta är deras Mega Matte Lips i färgen nude. Vi kör den här under. De var lite snarlika, bara att den här var nog lite mer åt det rosa hållet tror jag. Jättefin också. Sen har vi en sån här ögonbrynskniv. Vi har, Clinique All About The Eyes Concealer. Och den här färgen Light Natural. Färgen 01. Åh, gud vad roligt. Jag har faktiskt... Nej, jag tror aldrig jag ägt en produkt ifrån Clinique. Så att, gud vad roligt. De ska vara skitbra, Clinique. Oh my god. The Balm, den här eyelinen har jag hört så himla bra om. Oh my god. Oh, The Balm, deras eyeliner i alla fall. Den här, det är deras Black Liquid Eyeliner. Och jag har hört så himla bra om den här, så att tack så mycket. Den har jag verkligen velat testa. Nu är de här lite smutsiga bara för att det är något som har läckt här. Men vi har i alla fall en till produkt ifrån Elf. Jag antar att det är en mascara. Ja, i färgen Black. En helt vanlig mascara. Jag är inte jätteförtjust i Elfs mascara dock. Men jag har inte testat just den här. Så att kanske att den kan vara en mascara från Elf som är bra. Makeup Store. Brow. Den här ser ju jättebra ut, eller? Kanske lite ljus för mig. Nej. Det går nog. Där har vi den färgen i alla fall. Alltså en ögonbrynspenna ifrån Makeup Store. Gud, jag har inte testat deras ögonbrynsprodukter för. Så att det här ska bli skitroligt. Och ögonbrynsprodukter behövde jag faktiskt en ny. Jag har 2 stycken grejer kvar. Och den ena kommer från MAC. MAC. Oj. Gud, den här har jag också hört jättebra om. Det är i alla fall MAC Studio Water. Alltså jag är så jävla dålig på engelska. Förlåt min engelska. Deras concealer i alla fall. Och den här är i färgen NC15. Det var den färgen jag hade på min vanliga concealer, eller vad man säger. Och den sån här fancy pinpett. Pinpett, säger man så. Gud, vad ljus det blev. Så. Och den här ska bli så himla rolig att testa. Sedan den sista grejen då kommer från Urban Decay. Det här är i alla fall en eyeshadow primer och anti-age. Ja, slipper att bli gammal höll jag på att säga. En i alla fall ansiktsprimer, den ögonskuggsprimer från Urban Decay. Gud vad roliga grejer! Tack så jättemycket, jag kommer länka till hennes blogg här nere i kommentarerna. Ifall ni är sugna att kika in hennes blogg så finns det en länk här nere. Jag får tacka att ni har kollat på den här videon. Jag hoppas att det inte tar allt för lång tid tills jag laddar upp nästa. Jag tror att jag ska testa lite lifehacks i nästa video. Eller det kommer i alla fall framöver. Men tack att ni kollade, så får ni ha det så himla bra, så hörs vi i nästa video. Hejdå!